Jag heter Kristina Likande och sitter som sekreterare i Ronnebyflickorna. Vår förening har nu snart varit igång i 60 år. Och vi har ju främst har vi haft lite handredskap och truppgymnastik. Började med att vi skulle faktiskt till Malmö och titta på Malmöflickorna. Och då tog vi kontakt med Cicero och då gjorde vi ett grupparbete när vi åkte ner i bussen. Och det här, det var väldigt olika, både yngre och äldre, pensionärer och yngre som var med på den här bussresan. Och efter det så sammanfattade man det i olika, vad vi hade tyckt helt enkelt. Vad vi ville jobba med mer i föreningen och vad vi ville, om vi ville ha någon annan inriktning och vad som skulle hända om 5 år och sådär. Och det resulterade då att vi i styrelsen tog ut 5 olika grupper som vi ville fortsätta med och jobba med. Och bland annat var det gemenskap och samarbete, kommunikation, ledarrekrytering, tävling och eventuellt om vi ska byta namn. För att problemet har varit ibland att det är killar som vill vara med och då tycker man inte det är så roligt att heta Ronnebyflicka. Men det har resulterat att vi hade en träff nu för lite sedan och pratade om hur vi vill gå vidare med de här olika ämnena. Och det var väldigt intressant för vi var väldigt olika åldrar. Så det kom ju både hur man hade gjort förut och hur man ville gå vidare. Så det har ju varit jättebra faktiskt och det håller vi på med nu. Ja, dels känns det ju att ni har ju mer kunskap än vi har. Det är kanske lätt att vi kör fast i samma gamla fotspår så att man får lite nya idéer och ja, nya sociala medier och allt vad det är för någonting man får hjälp med det helt enkelt. Och höra hur det inte fungerar i andra föreningar. Som alla andra föreningar har man ju problem med ledarrekrytering och det är också en sak att vi har ju jättemånga barn som vill börja men problemet är att vi har för få ledare. Och det är också en sån sak man kanske kan höra hur andra föreningar gör för att få tag på ledare. Så att det är väl tanken att man försöker växa men man kan lite, inte för mycket på en gång utan man får ta det successivt helt enkelt.